Pereira kommer här av räkna med Volvo 509 upp i ledningen. Det är så för Nordsjö vad jag alltid når. En Volvo på grillen Nord, han brukar alltid åka Lillfolka. Jag vill se han bemastar det här då, Kristoffer Nord. Och han var ju nästan lika startsam som han brukar vara med Lillfolka. Nu har han där mot en bagge som håller på att jaga där bakom. Jag vill se, det är väl Björn Norman det från Grödinge som ligger precis i bakhaserna med sin bagge där. Starten med 510, som är precis i bakhaserna på Norden. Och sen på tredje har vi starten med 513. Och det är Björn Gustafsson från Hansberg på fjärde och starten med 511. Det är Robin Salin här och Sandor Räkan Lundgren på sista platsen i Amazon. Det verkar inte vara riktigt riktigt i Amazon. Åh, så flyttar han upp lite här här mot den. Och då har vi Björn Norman från Grödinge upp i ledningen. Det är Lillfolka, klipp till vår här. Det är någon som åker riktigt rätt här över hoppet. Så Hallsbergs åkaren som fortfarande är kvar på en tredje plats. Björn Gustafsson. Kommer här i ledningen. Rycker åt en härlig försprång med sin bruna bagge. Gör Björn Norman Gröning mot en klubb. Och där flög huvudet på och flög av på Kristoffer Norsbågård. Motorklubb. Men vadå, Kenneth Karlsson från Fjärås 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 motorklubb. Men vadå, Kenneth Kar